Hej! Den här veckan kom ännu en granskning som kritiserar Arbetsförmedlingens arbete. Den här veckan så är det Inspektionen för arbetslöshetsförsäkringen som har tittat på hur arbetet med A-kassan fungerar. Och de uppskattar att bara under år 2017 så uppgår de felaktiga utbetalningarna till omkring en halv miljard kronor. Kan även vara mer. Det man har gjort i rapporten är att man tittar på vad händer när en enskild inte har sökt det antal jobb man säger att man har sökt eller ska ha sökt. Eller på andra sätt bryter mot reglerna. Och där kan IAF konstatera att i omkring en tredjedel av de undersökta fallen så har inte den arbetssökande sökt det antal jobb man säger att man ska ha sökt. Och när det sker, då ska egentligen Arbetsförmedlingen meddela det till A-kassan så att A-kassan sen kan besluta om eventuella åtgärder. Om det är så att man ska dra in ersättningen eller sätta ner ersättningen eller få en varning eller vad det nu kan vara för någonting. Men det här gör inte Arbetsförmedlingen, utan bara omkring hälften av de här fallen har Arbetsförmedlingen meddelat A-kassan att fel har begått. Den andra hälften har man inte gjort det. Det är givetvis väldigt allvarligt. Nu måste Arbetsförmedlingen dels skärpa kontrollerna av aktivitetsrapporterna så man följer upp att det är rätt uppgifter som är inlämnade. Och för det andra så måste man införa ett system så att den enskilde får intyga att de här uppgifterna jag lämnat in, de är korrekta. Så att man också kan följa upp om det är så att det visar sig vara medvetet fel, systematiskt fel, att medvetet fusk, så ska man också kunna vidta åtgärder. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.